Så. Jag gissar att jättemånga av er har väntat på just det här ögonblicket. Och flera av er kanske inte ens visste att den skulle bli gul. Men min Evo 3 är nu tillbaka från lacken. Och jag skulle bara vilja säga några korta grejer när jag fortsätter arbeta med den. Så här är det. Min Evo 3 är tillbaka från lacken. Den är Dandelion Yellow, alltså typ maskrosgul har jag för mig att det blir. Det är då en originalfärg som kom på Evo 3 och Evo 5. För er som inte vet det, gul är då min favoritfärg och det var därför jag ville måla bilen gul. För det första är det schysst för jag ville ha den här bilen ganska så original och det är en originalfärg. Gul är min favoritfärg och det här är inte fulgjort. Som ni kan se här, allting är målat, insidan av allt. Det är jävligt schysst, så ja, ska man säga liksom dörrgångar, allt sånt är även gjort. Här då. Det enda som inte är gjort som ni kan se här är motorutrymmet. Eftersom att då måste vi ta ut motorn. Jag vill köra den här någon gång. Och det vet ju säkert ni om också. Den här bilen har ju stått typ 2 år. Över 2 år faktiskt. Så vi ska ta motorutrymmet i ett senare skede och ta framvagn och allt det då samtidigt. Och då kommer vi såklart också lacka motorutrymmet. Men nu är bilen färdig. Den är lackerad. Jag håller på att vänta på de sista delarna bara. Det var lite backjobb på huven och de var inte riktigt färdig med allt. Så bakluckan har jag inte heller. Men jag har inte dragit av den här för jag pallade inte det. Hur som helst kan ni se nu att den är gul. Den är tipptopp jävla skick i lacken. Ta mig fan överallt. Och jag ska ta hela den här videon i typ en one take också. Bara så att ni vet det. För jag tänkte det kändes bäst så liksom. Men hela bilen är gul. Det blev riktigt snorigt jävla bra alltså. Det finns lite smutsfläckar här för den. Vi var ju tvungna att ta den på släpvagn. Och jag vill som inte gnugga av någonting på den här. Utan vi får väl tvätta den innan vinterförvarningen och så helt enkelt. Men lacken är snuskigt jävla bra lagd. Den här bilen är ju inte våtslipad eller någonting eller polerad eller så. Utan det är bara straight out of the paint booth liksom. Så den är i snuskigt fint jävla skick i lacken. Håller på att sätta ihop allting nu. Och använder då också nya sänkpläterade skruvar överallt. 110%. Så det kommer bli jävligt schysst också. Se bara här. Hur fint som helst. Fy fan. Grejen är så här då. Ska ha lite real talk. Nu har jag fått hem Evon. Den står ju här. Får hämta den på släpvagn. Jag håller på att sätta ihop alla grejer. Jag kan som inte sätta in rutorna och listorna än för jag har inte fått handtagen än. För det var lite dålig täckning på sidan av någon så de ska göra om det. Och jag har inte exakt allt gett än. Så därför kan jag inte sätta in rutorna. För om jag sätter in dem då kan jag inte sätta in handtagen och så vidare. Man måste ta allting i de stegen som det krävs. Och det är lite jobb kvar. Jag kommer inte filma när jag sätter ihop den här bilen. För det är stressigt nog redan att arbeta med nylackerade delar på sin drömbil. Om ni förstår grejen. Alltså det är fan... Det är jättestressigt. Alltså för mig som person. Jag får ju fan hjärtklappning. Alltså bara he på alla dörrar. Det sög anus. Fy fan vad dåligt det var. Alltså för jag är så jävla rädd om den här bilen. Och nu när allt är nylackat. Man vill ju ha det perfekt. Och jag vill ha det 110% perfekt överallt. Så därför är det jätteläskigt att jobba på den här bilen. Nu när den är nylackad. Och jag kommer nog göra allt det själv. Vi kommer dra en liten... större reveal och filma lite grann när hela bilen är färdig. Men grejen är att just nu har vi bara få minus ute. Just nu i morse var det ju typ 4-5 minus tror jag. Och vi har ju typ lite is på vägarna så här snart. Jag har inga vinterdäck i den här bilen. Den här bilen ska inte heller vinterköras. Och efter jag nu får ihop den när det nu blir. Får vi se när jag får alla delar och så här när jag har möjlighet att skruva ihop den. Men efter vi har fått ihop den kan det vara så att
det som vi måste göra, jag tror att det läcker kylarvätska någonstans. Det pratade jag om i tidigare video när jag visade Evon. Så jag måste trycktesta systemet och se vart. Sen måste jag också fixa hjulinställning bak, och den här bilen har inte varit besiktad på 2 år. Så vi måste ju ta och besikta den också. Och eftersom allt det här händer och att vi har typ snart snö här uppe, så finns det chans att jag inte kommer hinna köra den här något i år. För mig spelar det absolut ingen roll alls. Den här har ju stått i 2 år. Det sista jag skulle vilja göra är bara för att jag vill liksom köra igen, bara dra ut och snöra ner ett dike med sommardäck på vintern, typ det första jag gör. Så för mig får den gärna stå tills nästa år. Grejen är bara den att jag förstår ju att flera av er kommer tycka att det är typ det sämsta ni någonsin har hört. Men det skiter jag i. Den här ska inte stå i garage i vinter heller, den ska iväg på vinterförvarning. När jag har skruvat ihop den och är klar med den, far den direkt bort till vinterförvarning om vi inte hinner köra lite. Det beror ju lite på väder och vind och hur det ser ut och sådär. Men den ska inte stå här i garaget, för jag ska skruva på den här och min vinterbil lite grann. Och nästa år när sommaren kommer ska den här beautyn bara vara helt färdig att dra ut på vägarna med och njuta av hela sommaren. Även då köra till Elmia i tanken. Så det är lite så jag ser på det. Vi får plocka ut den någon gång till Elmia. Och så, annars får den väl stå. Liksom, jag ska skruva klart den nu. Får den stå hela vintern. Nästa sommar kommer han vara färdig och vi kommer bara kunna köra mycket som helst. Den funkar att köra, det är inget problem. Man går och startar nu alltså. Inga konstigheter. Vi ska bara kolla lite på kylarvätskan så vi inte gör något dumt. Men bilen är klar på lacken. Nu vet ni vad som kommer hända. Vi får ju se om vi kan köra den här i år, eller om jag bara kommer traila den, alltså ta den på släp till vinterförvarningen. Och det beror ju som sagt på väder och vind och hur det ser ut rent tidsmässigt med när vi hinner klar med vad och så vidare. Jag kan ju faktiskt, jag tror att kylarvätskeläckaget är från den nedre slangen här. För jag såg att det blev en liten pöl här just under den här nedre slangen. Så vi får se. Jag har inte kollat på det än, men jag vet inte om ni kan se här, men det är typ just under där. Så jag vet inte om slangen har tagit sprucken någonstans eller hur det ser ut, men det ser ut att vara därifrån, och det är typ det absolut enklaste stället det kan vara ett läckage på. För här inne har jag en massa vattenlinjer, alltså här under typ går det massa vatten, och det vill jag inte jävlas med. Här nere någonstans, där går det bara en vattenslang egentligen, eller kylarvätske, fan säger man, kylarslang. Så det är typ det lättaste stället, så jag ska se. Som sagt då, vi får se om jag hinner köra den här i år. Och jag vet att det här är bara en astråkig jävla pratvideo. Eller jag hoppas i alla fall inte att den är så tråkig, för jag betalade utlösa summor pengar för en sån här fin lack. Men det är så läget ser ut liksom. Vi får se om jag hinner köra den någonting i år. Det beror ju på väder och vind och tid när vi blir färdiga. Om det inte händer så åker den direkt på vinterförvarning. Men jag kommer såklart filma hur allting ser ut färdigt. Så ni får se en bra look på hur den ser ut när den inte är samma färg längre. Jag är i alla fall skitnöjd med färgen. Den här lackades på Umeå billackering här i stan. Och den är skitbra. Jag har ingen så här, jag är inte sponsrad av dem. Det var svindyrt att lacka. Mycket mer än så är det inte. Men däremot så är bilen jävligt fin. Det finns typ inga dammrester någonstans. Inget apelsinskal någonstans. Den är inte ens våtslipad. Ni får ju tänka på det. Och lacken är verkligen så här typ toppskick. Det blir, alltså ärligt, jag tycker inte det blir mycket bättre än så här. Jag har sett mycket värre bilar på Elmia. Så lacken är fucking minty dude. Den ser jävligt bra ut. Jag har även bytt ut så här små grejer. Jag vet inte om det är värt att visa, men jag ville ha orange blinkers på den, så jag köpte nya från Mitsubishi och sådär. Ny lampa hit, för den här var en spricka i för, ganska liten, och man såg den inte. Bytte ut den här också, för det hade en spricka lite här uppe. Det såg man inte heller. Och det finns ju såklart 40 000 miljarder grejer jag ska göra med bilen. Men jag tänkte att vi skulle ta una momento och känna bara att det börjar nå sitt slut med den här bilen. I alla fall för att få köra igen. Sen finns det 40 000 andra grejer jag vill göra. Men jag hoppas att ni gillar färgen i alla fall.
gör ni inte det, skit ner för jag bryr mig inte. Men den är jävligt schysst tycker jag. Jävligt fräck kulör att ha på sådana här bilar. Jag tycker det passar skitbra med gult på Evo 3-erna. Och Evosarna rent generellt också passar jättebra gult. Så jag är bara hur nöjd som helst. Ni får gärna skriva här nere i kommentarerna vad ni tycker. Så får vi se om vi kan lyckas köra den här något i år eller om det inte blir av. Jag kände bara att nu när jag fått hem den och lagt upp lite stories på Instagram och grejer när jag mekar i den, så är det väl inte mer än rätt att ni på YouTube också har lite koll på vad som händer med den och vad som sker och vad som egentligen är planen. Så även fast det bara var snack i den här videon, så vet jag att det behövs. Jag kommer inte filma när jag skruvar ihop den, för det är alldeles för stressigt för mig och jag vill bara ta mig tiden och njuta lite själv med min Evo och skruva lugnt och fint utan att behöva stressa över att filma. Ni kommer dock få se när den är färdig. Men det var egentligen allt för den här videon. Jag hoppas att ni förstår vad jag menar med allt jag sagt och varför jag gör allting som jag säger i den här videon helt enkelt. Så ja, hoppas ni tycker det är okej. Hoppas att ni gillar färgen på bilen. Jag tycker det blev alltså skitbra. Det blir inte mycket bättre än så här. Jävla smutt alltså. Så hoppas att ni diggar det. Mer än så har jag inte att säga för den här videon egentligen. Det kom väl lite mer uppdateringar på vad jag tänkte göra så här fortsättningsvis, mer än när jag är klar och får iväg den till vinterförvarning. Men det blir inga stora grejer varken i vinter eller nästa sommar eftersom jag vill köra den. Och det blir väl lite, ska fixa någon ny ratt och byta bromsgrejer och hålla på och pilla lite och se till så allting går. Om det är något stort problem här med kylarvätskan kanske vi köper en Koyo-Red kylare eller någonting gött och sätter dit. Det är väl typ sådana grejer, ganska smått. Men i nästa gång vi ses med Evon så kommer jag ge en liten uppdatering på vad som är tanken när den sitter ihop liksom och allting är på sin plats. Så vi får synas i den videon. Hoppas ni tyckte det var kul att se på det här. Jag vet att många av er som kikar på videorna gillar och kollar på Evon jättemycket. Sen så går det jävligt sakta med den också, det vet jag. Men jag hoppas att ni i alla fall tyckte den här videon var jättekul, för det känns schysst att ha den hemma från lack. Snart får jag fara och hämta huven och det och fronten och allt och sätta ihop allt. Det känns lite konstigt också, för det känns inte riktigt som att det är min bil när jag kollar på nu. Det känns som att det är något annat. Men så är det ju. Jag hoppas i alla fall som sagt att ni som gillar Fire Evon gillar vart det är heading. Sen tar det lite extra tid med allting med den här och vi blir ju aldrig färdiga eftersom det ska vara 100% smoothness. Men jag hoppas ni diggar det. Om ni gjorde det och gillar vart den här Evon är på väg så får ni jättegärna lämna en tummen upp. Säg ursäkta igen för att det är en så här tråkig pratvideo, men ibland måste det göras också. Tycker ni det är skit, tryck på tummen ner. Vill ni köpa lite merch, ha några schyssta kepsar och släpstickers och grejer på min hemsida, kan ni kika in det på hejleonsson.se eller länken i beskrivningen. Där hittar ni också min Facebook, Twitter, Instagram och sånt där ni kan få lite tidigare uppdateringar om vad jag gör. Annat än det har jag egentligen inget mer att säga, utan vi säger hej då till Evon idag. Hej då till er. Så får ni ha en fortsatt trevlig och bra dag, så syns vi igen i nästa video. Det här var allt för mig. Ha det bra, fan. Hej då. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the